Hej och välkomna till Quadra Skills. Det kommer eka lite här igen. Jag ska skaffa en mic. Chill dude, chill, jag ska skaffa en mic, okej? Okej. Jag har en dålig hårdag idag, okej? Så jag tar en mössa. Jag får en mössa om jag vill. Och nej, jag har inte klippt mig. Det var frisören. Okej, okay, så vi ska göra en till sån här idiotiska påhitt. Alltså saker där jag har gjort saker som kanske inte är det smartaste, bästa eller ja, någonting av dem. Den första videon, det här är del 2, var inspirerad och är fortfarande inspirerad av kanalen Du vet Ben med hans serie Skeva minnen från barndomen typ. Så jag lämnar Ben här, gå in och prenumerera på honom. Legit content, okej? Okay. I alla fall, nu kör vi. Nummer 1, jag gör så här för mycket. Vi ska börja lite lätt och sen så går vi upp mot det som antagligen är den här clickbait. Jag menar den här titeln och fan är den på video, ingen clip. Jag använder inte clickbait, herregud. Va? Så vi jobbar oss uppåt mot det värsta. Så det var en jädrar vad jag gör så här. Det var en vanlig julafton hos familjen Dahlberg och tomten hade precis kommit på besök. Det var trevlig stämning, mycket julmat, mycket god julmat, julmat. Det är basically det enda jag längtar efter till julafton, presenter och julmat, det är liksom jul för mig. Och tomten var levererade ut julklappar till alla snälla små barn. Då ger tomten den snälla lilla pojken Elias ett julpaket. Här har du Elias. Tack så mycket tomten. Jag hittar ingen tomteluva, så det här får vara min tomteluva. Acceptera det, okej? Okay? Innan det så jag har fått antagligen summa pengar. Och det såg ju tomten hända, så han sa bara: åh, det kanske är en spargris som du kan lägga dina pengar i. Skulle du vilja önska dig en spargris? Och jag bara: what the fuck, varför skulle jag vilja ha en spargris? Jag har dem i min plånbok eller någonting. Jag kanske inte säger det så aggressivt, men jag säger verkligen ut så här: nej, det skulle jag verkligen inte vilja ha. Ingen spargris. Och den så kallade tomten vet faktiskt inte om vad som ligger i paketet. Gissa vad jag får? En spargris! Och folk börjar hojta för att det är liksom roligt. Åh, tomten hade rätt. Åh, tomten, du kan ju dina julklappar. Hade rätt, tomten. Det var en spargris. Jag står där och skämmer röven av mig. För jag kollar bakom mig och där sitter den som har gett mig den här presenten och bara: tänk liksom, de har varit ute och köpt den här spargrisen. De har lagt ner tanke och lagt ner pengar på den här spargrisen. Och då säger jag precis innan jag öppnar den här presenten: nej, jag vill inte ha en spargris. Varför skulle jag vilja ha en spargris för? Nej, usch, vad onödigt. Awkward. Nummer 2. Okej, nu vet jag inte ens vad jag gör längre. Om du och jag faktiskt snackar om nu, vilket du antagligen kommer göra eftersom att folk kommer antagligen visa det för dig. Förlåt, okej, okay? Förlåt. Förlåt från botten av mitt hjärta. Förlåt, okej, okay? Förlåt. Så, detta kommer handla om en lärare på min skola. Jag tänker inte säga vilken skola jag går på. Sluta fråga det i kommentarerna, jag kommer inte svara på det. Det är bara pedofil, så varför vill ni veta vilken skola jag går på? Men i alla fall, denna lärare, jag tänker inte säga vilket ämne. Namnet på denna person är Annibal. Personen har en spansk bakgrund och har därefter ett spanskt namn, vilket är Annibal. Okej, okay, nu börjar faktiskt solen gå ner här, så jag ursäktar om det blir lite dåligt ljus, men jag bryr mig inte, okej? Okay? Det är bara ni som borde bry er. Oh nej, i alla fall, vi har en vanlig lektion med Annibal då. Jag kommer ihåg att jag behöver hjälp med någonting, jag behöver hjälp, och du har suttit och väntat ganska länge liksom. Hallå, jag behöver hjälp här borta! Och han liksom har massa att hjälpa, så jag förstår att han inte hjälpte mig. Varför hjälper du inte mig? För då kommer du springa in en elev genom dörren. What's up? Okej, okay, förlåt, jag ska sluta skrika. Tyst bara. Köttbulle? Men tyst. I'm trying to make a video for the people. I alla fall den här eleven kommer in och bara: what's up? Läraren blir arg och springer efter eleven. Tänk liksom, här är dörren. Nej. Här är dörren, så kommer han ut här och här är en så här lång korridor, om jag nu säger så. Han kommer ut. Men snälla, jag försöker göra en video med folket. Vet du vilket spam jag får varje dag om att vi inte gör videos? Det här är ditt fel. Vill du ha godis? Okej, okay, så läraren springer efter den här personen och bara: det har varit väldigt mycket snack under den perioden om just den här filmen Annabelle. Så jag har det på huvudet, jag har som Annabelle. Annibal, Annabelle, Annabelle, Annibal. Ni hör, det är ganska lite skillnad mellan någon annan. Och jag på riktigt
orkar inte vänta mer. Så jag springer efter och går utanför den dörren och bara: hallå, Annabelle! Jag står där i korridoren och skämmer livet ut med liksom så här. Jag kallar precis en lärare Annabelle. Ja, men Elias, det är bara ett vanligt namn, alla säger fel. Okej, så skulle din lärare tyckte om du kallade henne eller han för det här? Nej, jag tror fan inte det. Han hör inte, som tur är. Och förlåt igen om du kollar på den här videon, det var ett misstag, okej? Jag switchar upp namnen, okej, förlåt. Sen så har vi en annan lektion, liksom några lektioner senare. Och då sitter jag och ännu en gång ska ha hjälp. För jag är efterbliven, jag har F i skolan, jag har F i varenda ämne, jag är helt efterbliven. Okej, jag har faktiskt inte F i ett enda ämne, så okej, chill. Ville bara säga det så att ni inte tror saker, okej? I alla fall, jag sitter där, räcker upp min hand. Ta mig. Och så jag väntar ett tag, han hjälper andra. Och till slut så skickar jag liksom ut lite lätt: hallå, kan jag få hjälp? Han hör inte mig. Så jag säger ytterligare en gång, fast den här gången helt fel: hallå, kan jag få hjälp? Annabelle! Jag skriker ut Annabelle istället för Annibal. Igen, inför hela klassrummet. Som tur var så var det pratigt. Det var pratigt liksom lite här och där, så det var inte så många som hörde. Men liksom de nära mig hörde ju grejer. Och han hörde inte igen, det är ett mirakel. Jesus, take the wheel. Det är Guds tecken. Okej, jag är faktiskt inte så religiös som mig, så okej, jag skojar bara där. Det är pinsamt, okej? Och snälla, förlåt igen om du ser den här. Fråga nummer 3. Jag väntar, det är ingen fråga, det här är ingen Q&A. By the way, ska jag göra en Q&A med min flickvän Ellen. Ni kanske vet om henne redan, jag har nämnt henne i några videos. Så ni kan gå in och bomba med massa frågor och utmaningar för oss att göra på våran, eller på våran, min Erik och Davids Instagram, Kålskrivs Instagram. Följer ni inte? Följer ni inte den? Den heter ju, här, gå in och följ. Nu bort. Men i alla fall, ni kan gå in och gilla. Ni kan gå in och gilla och kommentera. Hashtag like kåt. Men ni kan gå in och bomba med frågor och utmaningar till våran Q&A vi kommer göra på denna fredag. Här är bilden ni kan kommentera. Alltså den här bilden, vi är savage. Okej, så det här är garanterat den värsta av alla. Jag slog min pappa med min knytnäve i ansiktet. Skåpås! Och då tror ni, och det låter som, och han var när sin pappa med handen i ansiktet. Han slog ju på riktigt till sin pappa. Vem fan slår till sin pappa? Okej, jag allvarligt slog till min pappa med knytnäven hårt i ansiktet. Liksom verkligen. Skabba! Okej, chill. Jag låter som världens sämsta son nu, men det här är inte fallet. Det var liksom inte med meningen om man säger så. Jag förklarar, okej? Det är bäst när jag bara förklarar. Det var så att vi var ute hos min pappas kompis. Chillade, hade lite roligt, gjorde lite saker. Jag gick ut på deras altan då, där alla var och grillade korv eller någonting. Lekte lite med tennis och grejer, det här var i somras. Jag och min pappa, vi fake slåss lite ibland liksom. Det gör vi ganska ofta, ni kanske känner igen er i det. Det är inte så att hela wrestling match som är liksom bara: watch out! Nej, vi liksom skojslog lite liksom när man tar emot lite slag, lite med armarna. Men så typ slår lite på magen. Det är liksom bara på skoj, det gör inte ont eller någonting. Jag kan driva ganska hårt liksom på till exempel hans mage, han får inte ont av det. Det är så länge han spänner sig. Det är liksom inga problem. Jag står där liksom, slår lite, vi tar lite skoj, liksom har roligt. Då säger han: du kommer aldrig kunna slå ner mig, jag är för stark för dig. Och då säger jag: ja, fast jag är snabbare. Liksom, jag har gått i kampsport och grejer. Jag är liksom ganska snabb när jag slår. Och liksom med att ta upp armar, skydda sig och grejer. Så därför säger jag att jag är ganska liksom smidig och snabb. Och då säger han: jaha, visa det. Och jag tänker roligt, så jag ställer mig och bara okej. Jag börjar med att dra till honom lite lätt på sidan, här. Sen så drar han till från här ifrån. Så drar han till liksom lite från sidan, liksom lite mer här då. Här fast ner, ni kan inte se det, okej? Och jag tar emot det här slaget så här. I'm fast as fuck boy. Så jag tar emot slaget och får liksom en reflex. Liksom det var bara som en reflex. Och jag bara drar, jag tänkte inte ens göra det här. Jag drar ett slag så här liksom, bara tar emot och drar ett slag rakt upp mot självaste, vad heter det? Mot självaste kinden här liksom, här. Där typ alla tänder och grejer sitter liksom. Ansiktet, okej? Jag tänker inte ens efter, det var bara som med, det var som en reflex liksom, bara. Och jag drar till honom i ansiktet och han bara: oh the fuck! Det var riktigt jävla hemskt av mig faktiskt, på riktigt. Jag ber om ursäkt. För jag på riktigt drog till min pappa liksom
väldigt hårt i ansiktet och han fick jätteont. Han hade ont här resten av hela dagen och det blev lite... Dagen efter hade han liksom ont här, det är ett ganska känsligt ömt ställe. Och ni unga så tänker liksom, man sett sånt i filmen när de slår sönder varandra i ansiktet liksom, utan att det händer någonting. Det är bara film. Och om du drar till någon i verkligheten liksom hårt i ansiktet, då kan den liksom knockas för första slaget liksom, gå ner på marken och typ liksom få allvarliga skador. Det är inte som i film i verkligheten alltså. Så jag basically slog min pappa hårt i ansiktet med knytnäven. Okej, i alla fall, jag vill tacka för att ni kollade på den här videon. Om vi kan få den här videon till, vi så här bygger oss upp i videos till videos till 1000 likes liksom. Så förra videon var det 650. Om vi kan nå 800 likes, 800 likes. Jag vill se där nere 800 likes. För på den senaste videon har ni bara smashat den där like-button. Så 800 likes så skulle jag bli riktigt jävla glad. Glöm inte att följa oss på Instagram. Ni kan även följa oss på våran Snapchat. Vi vloggar. Ni får se mer av oss helt enkelt. Vi vloggar inte varje dag, men ni får se mer av oss. Den här heter Bam. Ja men där. Ni kan göra den där Snapchat-funktionen att ni kan adda oss genom att bara liksom hålla kameran mot oss på Snapchat. Glöm heller inte att skriva en massa frågor och utmaningar till vår Q&A. Till min Q&A. Det är min och Erik och Davids kanal. Men jag och min flickvän ska göra en Q&A på våran kanal. Inte Ellens kanal, men Erik och Davids och mig, våran. 800 likes så gör jag en till sån här idiotiska påhitt. Och så hörs vi i nästa video och ciao! We'll be right back.